Ja, Ruben, ett sinnssykt surt tap idag. Vad kan du säga för att muntra oss upp efter en sån kamp? Ja, det är väl kanske att vi får inte spela en bättre kamp på Sandsund för idag än vi gjorde i fjol, och då vinner vi 3-1. Forskaren är att då skårar vi på våra tre första chanser. Idag så klarar vi att skåra på nästa chans, så att det sån är fotbollen, det är små marginer. Vi kunde leda 2-0 efter 5 minuter, men det gör vi inte. Det som alltid stanger någon gång, är det frustrerande att stå på banan och se att det inte går in? Som man nästan är säker på att se. Ja, självklart. Det var väldigt mycket nästan. Vi är inne i 60 meters boxen. Säger den 40-50 gånger och att ni inte spratt vår väg en av de gångerna. Det är förfärligt surt. Hur syns du trycket var från tribunen idag? Det var i hvert fall väldigt bra förfärelse. Ja, jag syns jag är imponerad över det Isberg och Forsa Tromsø har klart nu. Det är väldigt... väldigt stiligt att det var två supporterklubbar som står och ropar till varandra, och det blir en helt annan upplevelse för oss spelare. Det gäller att säga lycka till nästa helg. Tack ska du ha.